Vem? Yeah.
Hej! Det är vi som är Graceless. Det ni hörde nu, det var Walk in the Rain. Kanske ni hörde. Ja, vi har spelat tillsammans i ett halvår. Jag ska presentera bandet då. Det är på trummor har vi Niklas. Så bakom basen står Tim. På gitarren här har vi Martin. Och han, den arga killen bakom mikrofonen. Det är Elliot. Och så har vi våran trumman, prinsägaren Anton! Okej, nästa låt heter You Disgust Me. Kom lite närmare scenen, allihopa. Är ni med nu då? Allihop! Jag ska sjunga. Nu har ni mer än vad jag gör. Och så sjunger vi, okej?
Jag bestämde mig att jag skulle göra det där. Ja. 5 minuten! Okej. Finns det några som gillar på Facebook här? Räck upp en hand. För ni som inte gör smarttelefoner och datorer hela grejen. Och så söker vi Graceless och så Light. Det är jättebra. Om ni undrar hur det stavar så står det på våran jättefina backdrop där. Graceless. Om ni gillar oss på Facebook så har ni hört den här låten. Move on! Yeah.
Det är någon där som gillar att fiska. Upp med hand. Jag kan hålla för gärna lite hur man vill. Det är jag med. Nu är det dags för sista låten. Och den är väldigt glad, så nu ska alla ha med och hoppa. Catch and release. Vilken underbar publik alltså. Tack så mycket. Och så pekar du på mig. One man band här. Vi har tyvärr inga fler. Men vi känner det igen då. Vilken vill ni ha då? Första. Är det med och skuffa lite nu då? Bra. Nu vet jag vad det går för. Fram! Kör nu, snälla! Kom igen! Allihopa! Kom igen nu! Alla bergsamma bor också! Kom! Kom nu då! Kom hit! Fram! Nu får le lite till kameran. Så ja. Där ja. Är vi redo?
Vad gör vi nu då? Nej! Nu festar vi! Om det är någon som har tappat en telefon så kan de gå till min mamma där och få tillbaka den mot beskrivning. Tequila race? Nej? Tequila race? Ja, tequila race? Nej, det är fan i min flaska. Jag har varit så jävla stel, jag kan inte köra den där.
Yeah.